Ingrid och Joakim Wall, välkommen hit. Tack. Dere beskriver den gode tiden och den onde tiden. La oss begynne med den gode tiden. Jeg har et bilde her som jeg tenkte vi kunne se på. Og det er et bilde som jeg vet betyr mye, for det er det siste bildet dere tok. Fortell meg litt om bakgrunnen for det bildet. Vi har sedan 30 år tillbaka varje år under sommaren tagit en bild på samma ställe i trädgården där vi bor. Den första bilden tog vi 1988. Då är Kim lite drygt ett år gammal och lillebror Tom, han ligger i min mage. Vad kommer du ihåg fra den speciella dagen här, att dere skulle ta bilder? Det var som vanligt. Det här var ingenting som var prio 1 för barnen. Men det var prio 1 för mig, så jag tjatade på Ingrid så att hon tog kontakt med ungarna. Och hon har mer respons där och respekt. Det var så att Kim var hemma väldigt sporadiskt den här sommaren. Hon tillbringade mycket tid i Köpenhamn hos sin käraste. Och vi hade liksom egentligen bara den här dagen på oss att ta bilden. Och Tom hade jobbat natt och var inte speciellt pigg på att stiga upp tidigt på morgonen. Och Kim ville iväg och hämta Ole då på stationen i Malmö. Ja, precis, kärasten. Så jag fick liksom lirka och sådär som mammor ofta får göra. Men vi fick till den här bilden och det gjorde vi den 9 augusti, dagen innan Kim försvann. Då hade vi ju inte en aning om att det här skulle bli den sista bilden på oss. Och de är viktiga, alla våra 30 bilder, men den här bilden är ju allra viktigast för oss. Det är ju, hun har beskrevet ofte som nyfiken och modig. Hvordan kunde ni som föräldrar märka det? Det började redan när hon var liten. När hon tyckte vi läste alldeles för korta och för få godnattsagor. Så hon lärde sig läsa själv på egen hand. Så hon kunde fortsätta läsa fler sagor. Och ett annat exempel är på förskolan där hon gick. Där ville man hugga ner en stor vacker blodbok, alltså ett stort träd. Och Kim var väl 6 år gammal, något sånt där. Och hon tyckte att det här trädet skulle få finnas kvar. Och hon har alltid vurmade hela sitt liv för djur och natur. Så hon och hennes kompis, de skrev stora plakat att trädet skulle få lov att vara kvar. Och de lyssnade på de här 6-åringarna. Och trädet finns fortfarande kvar idag, 25 år senare. Kunde hon vara i opposition någon gång? Det kunde vara tufft. Kunde det vara en utmaning för sin pappa? Det kunde vara en utmaning. Och det har funnits tider där dörrarna har smält. Och, ja. Men hon har ju haft hon har alltid varit väldigt envis med vad hon har velat göra. Och hon har gjort det hon har velat göra. Och som förälder så är man ju försiktig och försöker ju att bromsa vissa saker. Och då var det inte alltid det bästa som man kunde göra och sätta emot henne. Kim var ju oerhört målmedveten ända sedan hon var liten. Och hade hon bestämt sig att hon skulle fram till ett visst mål, då spelade liksom ingen roll hur mycket uppförsbacke det var för att hon skulle dit. Och det var inte alltid hon lyckades, men väldigt ofta gjorde hon det. Och det fanns liksom, nej, fanns inte i hennes värld, utan det skulle gå. Och det, som sagt, oftast gick det också. Dere har ju haft en dotter som var extremt, som du säger, nyfiken. Hon reiste mycket. Hon reiste till dels i väldigt farliga områden. Även om hon inte var en krigsreporter så kunde dere känna oro? Alltså vi hade ju en konstant föräldraoro. Och det tror jag man har även om ens barn är vuxna. Så är de ju alltid barn, åtminstone i mammas och pappas ögon. Och vi var ju ofta oroliga. Men hon reste till Nordkorea och då sa hon, ja men mamma, det är det säkraste stället till hela världen man kan resa till, tyckte Kim. Hon åkte motorcykel genom Burma. Hon var uppe och härjade i Tibet. Och det är inget bra ställe för journalister.
Hon var i Uganda. Hon åkte i en knappt sjövärdig båt över stora delar av Stilla havet. Så hon var ute och for överallt. Och vi var ju inte vana vid, men det hände rätt många gånger att telefonen ringde mitt i natten. Och då behövde hon hjälp av något slag. Att hon hade blivit rånad eller att hon kände sig otrygg i sitt boende eller vad som helst. Men då ringde hon hem? Då ringde hon hem. Ja, det är klart. Det är ju mamma som kunde lägga över pengar på ett annat kreditkort och sånt där. Det var vi vana vid och det var ju tacksamt att man kunde hjälpa till på det viset. Men den här sommaren när hon var i Köpenhamn, då var liksom den här föräldraoron, den hade vi satt på hold. För att, jag menar, vad händer i Köpenhamn? Det är 45 minuter från hennes barndomshem. Och i Köpenhamn händer det ju absolut ingenting, trodde vi. Och det gjorde det. Var dere klar över den reportagen hon hållit med? Nej, hon hade börjat på våren. Alltså hon var ute efter inte att göra ett reportage om bara den här mannen, utan hon ville göra ett om rymdkapplöpningen som pågår i nu 50 år efter, eller snart 50 år efter månlandningen. Och hon var väl fascinerad av den historien att det fanns 2 privata företag i Danmark som ville skjuta upp den första människan i rymden. Alltså privata uppskjutningen. Så hon hade gjort halva jobbet på våren. Och då fick hon inte tag i den andra föreningen, det andra företaget. Hon hade fått fel telefon. Så det var först på sena eftermiddagen, den 10 augusti, hon fick kontakt med den här ubåtsbyggaren. Och efter ett mycket kort möte med honom i hans verkstad så bjöd han in henne att följa med ut på ubåten och göra intervjun där. Och det nappade hon på att göra. Och hon kom aldrig tillbaka. Men det här hade inte dere hört något om? Inte att de skulle ge sig ut med ubåten. Det var fullkomligt nytt för att det blev bestämt bara några timmar innan hon försvann. Men när var det då dere fick höra att något var fel? 05.31 på fredag morgonen så ringer telefonen hos oss. Och då ligger vi och sover och då är det Ole, käresten, som ringer. Och är väldigt, väldigt orolig och säger att Kim är försvunnen. Hon är försvunnen på en ubåt i Köpenhamn. Och hade det inte varit för den påtagliga oron i hans röst, då hade vi ju trott att det var ett dåligt skämt. Och man försvinner inte på en ubåt i Köpenhamn. Jag var urvaken. Jag hörde på rösten att det var någonting på gång för du började tala engelska helt plötsligt med Ole. Och så fick jag då reda på att man sökte efter henne med dansk sjöräddning och med sövärnet som det kallas. Så var väl klockan 7:30 så sa vi att vi kör över. Vi kör. Sen så körde vi bort till det stället där ubåten brukade ligga till. Och jag vet att när vi körde över Öresundsbron så hade vi liksom den här tanken att någonstans här ute i vattnet, här finns ubåten och här finns Kim. När var det dere begynte att tänka att här var det något som inte stämde? Det var senare på eftermiddagen för att vi efter många turer så var vi nere i Dragör när den här ubåtsmannen kom i land. När han blev räddad från sin sänkta ubåt. Och då fick vi besked av polisen att vi skulle köra till polisstationen i centrala Köpenhamn. Och vi ville ju tala med honom. Vi ville att han skulle berätta för oss var Kim var. För han var ju den enda som visste. Eftersom han var den enda som hade räddats ur ubåten när den mycket, mycket hastigt sjönk. Och när vi satt på den här polisstationen, vi blev förhörda var och en för sig om Kim och hennes hälsa och hennes, allting. Och sen satt vi i polisens, deras ordinarie fikarum, alltså uppehållsrum, och väntade på att de skulle ha skrivit ut våra förhör. Vi skulle skriva under dem. Och då är där en tv på väggen. Och plötsligt började rulla den här listan där nere, breaking news. Ubåtsmannen är anhållen misstänkt för mord. Och då stannade ju... Alltså fram tills dess vi var helt övertygade om att han hade satt i land henne någonstans. Och kunde vara i och för sig dåligt bilbatteri, eller mobilbatteri. Men alltså, vi trodde
fortfarande att hon fanns någonstans. Och då rinner den här fram då att han var anhållen för mord. Och det var ju som dra undan mattan under fötterna. Först trodde vi ju inte på det. Vi tänkte att det här är någonting som har kommit fel någonstans. Och vi kallade in förhörsledarna och frågade vad är detta för någonting. Och de hade ingen som helst aning om det. Så de fick ringa och höra med sin chef vad det var som var på gång. Och det kom ner en kvinnlig chef från våningen ovanför, om jag inte minns fel, och beklagade att så här skulle man inte få reda på saker och ting. Härifrån så var det ju mycket växling egentligen mellan, så vitt jag förstår, mellan djup förtvivlelse och hopp. Ja, men hoppet blev ju mindre och mindre för varje dag som gick. För att redan på lördagen så fick vi reda på att i häktningsförhandlingen hade den här mannen sagt att Kim hade dött till följd av en olycka. Hon hade fått luckan på ubåten i huvudet. Och efter det hade han då begravt henne till sjöss, som han uttryckte det. Och vi tyckte det lät väldigt märkligt, för att jag tror det sitter så djupt i människan att även om man själv är den som har orsakat en olycka så kallar man på hjälp. Alltså man vill ju göra det bästa av det. Och han hade ju åtminstone 2 mobiltelefoner ombord. Han befann sig i ett av världens mest trafikerade farvatten överhuvudtaget. Så redan där så skavde ju det här i huvudet på oss. Det här varför. Men vi fick också besked av poliserna som då, och det kan jag säga att det är det värsta som kan hända. Det är när 2 poliser kommer och ringer på dörren. Och då vet man liksom att det är definitivt. Och då bad de oss att vi inte skulle säga vad han hade sagt under det här stängda häktningsförhöret. De ville också ha med sig någonting med Kims DNA. Och då hade hon av en slump glömt sin tandborste i min tandborstmugg när hon var hemma dagen innan. Så de fick med sig den här tandborsten i en stor plastpåse. Och sen gick det 10 dagar innan man hittade den här torsen. Och vi hade ju någon liten glimma av hopp trots allt att hon skulle finnas levande. Var det efter de 10 dagarna, var det då allt hopp var ute, kändes det som? Först ringde ju polischefen Jens Möller till mig och sa att han var på väg till ett fynd där man har hittat en kvinnokropp. Men han visste inte mer om det och han ville bara berätta det, för att tydligen så var det helikoptrar uppe och då skulle vi få reda på det. Han ville att vi skulle ha reda på det av honom direkt. Och när han kom fram så var det ett samtal där han säger att... För jag frågar honom, är det Kim? Vi vet inte. Nej, så man ni kan väl se det på hårfärgen eller någonting. Nej, säger han. Tyvärr, det är en torso. Och jag förstår inte riktigt vad han menade. Vad menar du med torso? Ja, det är en kropp utan armar, utan ben och utan huvud. Och då, jag vet inte, det var tufft att få det beskedet. Vi var ju beredda på att vi skulle få ett besked att man hade hittat henne och att hon var död. Men inte på det här sättet. Sen tog det 111 dagar innan alla delar var hittade. Jag tror att alla som är föräldrar förstår nu att det är omöjligt att förstå hur dere har haft det. Men samtidigt så är det många par som inte kommer sig igenom en sån ting. Och jag blir på en måte imponert av att ni sitter här. Och så lurer jag lite på, vad har det betytt för varandra genom det förfärdelige året?
Vi har hängt ihop i 46 år. Jag var 16 och du var 19 när vi träffades. Och vi känner ju varandra utan och innan. Och vi har ju varit tvungna att möta varje dag med nya utmaningar. Och det finns liksom ingen manual för föräldrar vars barn har blivit brutalt mördade. Utan vi har fått tackla det ena spörsmålet efter det andra, helt enkelt. Och det har liksom... vi har hela tiden sagt, nu kan det inte bli värre. Alltså nu är vi liksom så djupt nere det bara går. Men det har hela tiden blivit värre. På något vis så ville vi väl hålla kvar den här tanken då att det var en olycka. Och det kunde vi ju ända fram till den 6 oktober när man hittade huvudet. Och det visade sig att hon inte hade fått luckan i huvudet utan att hon hade dött av andra orsaker. För då blev det ju liksom återigen värre. Ja. Har dere hatt ulike roller? Har dere taklet dette ulikt? Ja, vi har ju haft varandra och kunnat diskutera om detta här. Och ja, det har ju hjälpt eftersom vi har samma referenser ungefär. Både yrkesmässigt och känslomässigt på alla sätt och vis. Så att det har ju hjälpt oss att vi har kunnat göra det. Men vi har ju fortfarande inte förstått hur detta har gått till. Det är en gåta för mig. Vi kommer aldrig förstå det. Vi är tvungna att acceptera det, men vi kommer aldrig förstå det. Har dere kunnet sove? Nej. Så på nätterna har jag suttit och skrivit en bok om Kim och om det här året, alltså vår resa. Og du begynte å skrive ganske tidlig? Ja. Det är mitt sätt att hantera det här. Så har det varit att skriva. Och när man vaknar på nätterna då och demonerna jagar en, då har det varit en hjälp att kunna sätta sig vid datorn och skriva. Ja. Jeg vet at dere er veldig opptatt av juryens rolle i denne prosessen. Ja. Både deres jur og hundene som søkte etter Kim. Ja, vi har ju en god, härlig Bernesennen-hund. Hanne som är 6 år gammal och är så otroligt trevlig som en Bernesennen bara kan bli. Och han har ju betytt vardag för oss. Han blir ju faktiskt nödig och måste gå ut. Även om det är regn ute, även om det blåser. Och det gör ju att man får en rutin. Och den vardagsrutinen som vi har haft före den 10 augusti, den har ju fått fortsätta. Och det har ju hjälpt oss väldigt mycket. Och en hund ger väldigt mycket kärlek. Sen har vi ju haft de här svenska likhundarna som ju verkligen gjorde skillnad. Det var ju de som gjorde att vi fick hela Kim tillbaka. Och nu bara för en väldigt liten stund sedan så fick vi höra att de har utsetts till årets polishundar i Sverige. De som gjorde det här jobbet. Och, jag tycker att det är värt en applåd. De här poliserna, både de på 2 ben och på 4 ben, det är ju sanna hjältar. För att de var ute hela förra hösten i blåst och regn och eländes väder. Och jag tror att för utredningens skull var det nog inte så viktigt längre att hitta de sista kroppsdelarna. Men för vår skull var det viktigt och de kämpade. Dere er begge mediefolk. Dere kan denne verden, dere vet dramaturgien, dere vet at nå kommer telefonene, nå kommer fotografene, nå er det... Endret det noe for dere? Altså, gjorde det lettere eller vanskeligere? Det har skrivits nästan 100 000 artiklar.
om det här fallet. Och det saknar ju motstycke i Skandinavien i alla fall. Och det är ju tidningar över hela världen som har skrivit om det här. Men jag tror att tack vare att vi har varit att vi kan, som du säger, dramaturgin, men vi har också varit oerhört konsekventa. Att vi har inte gett oss in och prata och vare sig om rättegången, om fallet, om Kim eller någonting. Det är inte förrän nu när hela den juridiska processen är i hamn. Nu vill vi att Kim ska ta plats. För nu har det handlat så otroligt mycket om den här mannen som i 2 instanser är dömd för att ha mördat henne. Nu tycker vi att nu kan Kim få träda fram och vi vill... Hon ska inte bli ihågkommen som ett brottsoffer, även om det är det hon är. Hon ska bli ihågkommen som den fantastiskt duktiga journalist och människa hon var. Och det är liksom... Men då var det viktigt för er att representera Kim i rättssaken? Ja, absolut. Det var vi kände oss som representanter för Kim. Hon skulle vara med. Och det var vi. Och vi hade också med, när vi inte kunde vara närvarande på grund av att vi var ute och reste, så såg vi till så att det var vänner och släkt som fanns på plats. Det fanns alltid någon representant för Kim. Och det var också tufft att sitta i rätten och ha en mördare framför sig och veta att han har dödat vår dotter. Nu med bak efter så är det tungt. Har det förändrat er som människor? Ja, det är klart det gör. Jag menar... Vi har lärt oss mycket. Vi har lärt oss mycket, ja. Men vi har ju också med mycket dåköpta erfarenheter fått lära oss hur jävligt livet kan vara. Och att det finns så mycket ondska, eller att ondskan kan slå ner på det här sättet. Alltså vi har ju fått, inte minst under rättegångsdagarna, fått inblick alltså, i en... Alltså det är så svart så att det går inte att föreställa sig att människor kan ha såna fantasier och såna tankar. Det är så ondskefullt så att det är för oss fullkomligt ogreppbart. Men på den andra sidan har vi fått lära oss det att det finns väldigt mycket kärlek och värme och empati. Och vi har ju mött hundratals människor, kanske tusentals, som på olika sätt vill visa sin solidaritet med oss. Följer du det har ändrat dig? Ja, jag har ju lärt mig det att innan det här hände oss så var jag inte speciellt duktig på att hantera när andra människor hade sorg. Men det har jag lärt mig nu hur viktigt det är att man behöver inte... Ingenting märkvärdigare än att ge en kram, säga jag tänker på dig. Skicka ett kort med några rader. Det behöver inte vara ett dugg konstigare än så. Och vi har ju fått väldigt mycket sådana betygelser från folk. Och det har gjort stor skillnad. Vår sorg blir inte mindre för att vi delar den med andra. Men det känns mycket lättare att veta att vi inte är ensamma. Jag tänker det kommer ju kondolenser från hela världen. Av alla de kondolenser och sånt som och medkänsla som ni upplevde, är det något speciellt som har gjort starkast intryck på dig? Dagen innan domen i tingsrätten skulle falla var vi på väg till USA och skulle dela ut ett fantastiskt pris till Washington Post som vi skulle vara prisutdelare som man hade instiftat i Kims namn. Och vi står på Kastrup och ska gå igenom metallbågen. Så går jag fram dit och så kommer det en tjänsteman för säkerhetstjänsten och säger: du, stanna där. Och jag tänkte, nej, vad är det nu som vad har jag på mig? Och så säger hon: jag kände igen dig eller er ifrån TV. Jag vill bara ge dig en stor kram.
och hon gav mig en stor kram och så säger hon att du ska veta att hela danska folket är med dig, eller är. Och det tycker jag, det sitter här fortfarande. Jag kommer aldrig glömma det. Det är inte så lätt att prata om det, jag förstår. Sorg tar ju tid. Och mycket längre tid än det som har gått till nu. Hvordan ser sorgen ut för dig idag? Jag vet inte, det är olika från dag till dag. Och nu det här dryga året som har gått har vi ju haft väldigt mycket, det är så mycket praktiska saker att hantera. Men också vi har jobbat med, inte minst med den här fonden som vi har startat i Kims namn. Och tanken är att den fonden ska varje år på hennes födelsedag dela ut ett stipendium till en ung kvinnlig journalist som vill åka ut i världen och skriva historier i Kims anda. Du har det går båda med det här symbolet som du har fått lag för. Vad är det? Jag tog mängder av bilder på henne och hon gillade det inte. Överallt gör hon detta tecken. Så det tecknet har ju blivit, det är ju fredstecknet. Det har ju blivit hennes tecken. Nu har vi gjort om den här och det är Ole, Kims fästman, som designat den efter en bild där är hennes fingrar och så har vi fått präglat den här. Jag är otroligt glad för att dere är här och att dere vill vara med vidare också. Jag må bara spørre, fordi at det finns ju, alltså, även om Kim reiste väldigt mycket, så var fortsatt hemma viktig. Och vi begynte ju med hemma och det bildet. Och hennes flickrum var viktig för henne. Hon flyttade hemifrån och började studera i Lund när hon var 20 år gammal. Och redan då började vi att prata om att nu tänker vi göra om ditt rum till någonting sånt där. Så spände hon ögonen i oss och sa, det får ni inte lov att göra, det ska jag ha kvar. Och sen tack vare att hon flyttade till Paris och London, New York, Peking, överallt där hon bodde. Så kom in den här frågan på tal om och om igen att nu tycker vi att nu är det dags att vi får ta tillbaka ditt rum. Och då, nej, jag måste ha en fast punkt i tillvaron. Hon levde i sin stora svarta resväska som var nästan lika stor som hon själv. Och så det var viktigt för henne att ha kvar flickrummet så som det såg ut när hon var i tonåren. Och det står fortfarande likadant där. Vi har inte orkat. Nej. Tusen tack för att dere är här. Tusen tack för att dere har berättat den historien. Jag vet det är du som har skrivit boken, men det är deras bok också. Ja, tack ska dere ha. Tack.